Äntligen. Ja, äntligen. Här. Den satt långt inne. Jag skojar. 50 minuter. Ja, vi kanske är för måste försöka spela. Bra Emil! Bra Jonte! Bra Jonte! Ja, det är lite mer. Tjena! Hej!
Från början. Eller det lät så i början. Va? Nej, det är inte alls bra. Jag tyckte det var väldigt avslappnat. Korta 9 meter. Det ser väldigt långt ut. Han körde en sån. En 9 fot i den. Oh, jävlar. Vita, hej!
Varför blåsa? För lång tid. Måste väl säga till dem. Vad sa du? Jag såg det. Vad menar du? Vi är kvar då. Tre sekunder. Bra Emil! Just att få någon gång med telefon och känna att jag tappar det igen.
Ja, men du vet, det var ju någon som var på det skärmtid. Sen när jag väl går på skärmtid, så har jag skärmtid.
Men det står ignorera grepp. Ja, men ibland. Sen jag kan bara ignorera några gånger. Och då varierar det. Då ignorerar jag. Oj, oj, oj. Bra Kasper. Ja just det. Kött färdig barn. Okej. Okay. Ja, jag får bara lägga upp typ, och den har gärna på sig. Ja, så är det också. Ja, men det är ju riktigt bra. Det är kul att det är barn. Ja, precis. Det är inte så jävla mycket barn. Nej, det är verkligen en bra grej. Ja. Kan du hänga och få köpsfärs ett sätt? Ja. Bra.
vila på. Korkat. Kom igen, jag kan göra det. Kan man göra? Ja, de måste... Det är ju såhär. Finns det ju det? Ja, det är... Jag Men om man har hörlurar, går det då? Mode går det, men det finns ju alltid mitt på hörlurar. Men träning halv 10 och halv 12. Nej, inte 12. Halv 10 och 12. Sen så... Det är bra.
blåser. Och det sitter väldigt mycket. Ja, det här. Jag klarar mig. Man mål kiva för det. Ja. Det kommer där bakom måste på mål att bli bra och så kommer man där. Att du ska ta sig på det är ju också. Men du vet man inte tänker. Man bara ska smaka. Det går ju bra.
Jag har på hit fram. Ingen jag måste snacka. Jag vet att du är kul. På riktigt, du ställer som typ bakom. Nej, tre. Nu spricker det. Jag körde en riktigt hårt. Det är ingen särskild. Går till elingen. Nu har jag kunnat välja motorn. Jaha. Det var en bäg. Ja, det gjorde lite tre. Det var ett jävla snort. Det tog typ ett halvår innan det funkar bra. Men vi håller i den. Det är kvar. Så jag har ju Jag har inte sett det.
support som helst. Det kan inte vara så att de är. Det kan inte vara så att de missar på. Nej, jag håller med dig om det. Thank you.
Vamos! Vad säger du? Det var det vi snackade.